Hej. I denna video tänkte vi, eller jag, visa mina naglar. För hon har typ inga heller. Nej, jag brukar inte. Jag har så korta naglar. Jag med, men jag har egentligen små dem. Ja, jag kan inte måla mina naglar. Men det här har mina naglar. Rätt Jag många. har den här. Det är rätt många. Jag kan börja med två från Laval. Det är de här två. Jag kan börja med den här. Det är typ skrikgrön. Ja, det är rätt grönt. Så, och den heter Ultra Green. Yep. Det är ingen nummer. Den heter Ultra Green. Om du vill köpa. Jag har från Laval. En till från Laval. Den ser ut så här. Den är blå. Sky Blue heter den. Och de här två kostar 25 på en marknad som vi hade här som vi bor i Sverige. Så har jag den här från Water Wild. Wildshine. Nummer E461 Live Look. Den färgen. Den färgen. Det är rosa. Det är jättefint. Fick jag av en kompis. Sen har jag några stycken från Isadora. Ska vi hitta alla? Ja, jag har säkert. Jo, där har jag. Ja, i den här formen så har jag de här, tror jag. Vi kan börja med den här vita. Det är nummer 88, men det var så som jag vet att det är. Fick jag typ på honom. Och nummer 63. Typ rosten. Det här är typ lila, rosa, brun med glitter i. Slå min baby. Sen har jag Jag tycker från Isadora, tror jag. två stycken till. Egentligen. Men, jo där. Här är två. Jag kan börja med den här, mörkrosa. Det är nummer, eller den bort. Det är nummer 11. Det är nummer 143, Ice Florence. Men jag orkar inte säga vad som kommer ifrån. Nej, det står Wonder Nail. Sen har jag en liten från Isadora. Det är nummer 74, Black. Black. Nej, Black. Nu har jag någon som inte vet vart den kommer ifrån. Det är typ. Jag vet inte så. Jo, den kommer från Max Factor, står det. Ja, Max Factor. Den färgen. Sen har Det står 3 stycken. Nej. 3 stycken från Kubis. Som jag köpte på Ullared för 10 kronor styck. Kubis. Det är de här. Jag tar detta. Det är nummer 66. Ja, och sen har jag ett lapp. Nummer 1. Sen har jag nummer 64. Det är blå. Men den här är typ grön. Precis nu gjorde jag. Sen har jag från H&M som kostar typ 30 kronor eller någonting. Polish, tror jag. Ja, H&M. Nej, Polish. Så snyggt. Sen har jag en till från H&M. Det är typ en gammal modell. Tycker min moster. Nummer 9B53. Sen har jag en från Viva Bicolori. Nummer 42. 42. Nej, nummer 42. Viva nagellack. Nej. Den är typ brun. Och det är typ rödbrun. Orange eller någonting. Sen har jag en från någonting. Men den är väldigt konstig modell. Jag vet inte om ni ser vad det heter. Jag vet inte heller. Och det är nummer 201. Sen en till från någon. Och den här är jävligt fin faktiskt. Jane Hallen. Den ser ut så här. Sen är det typ en kula som jordklot. Nummer 11. Just Three Rose. Någonting. Jubla kan man uttala det. Dusty Rose, ja. Sen har jag en från från Collection 2000. Och det är nummer 2. Nej, från Re någonting.
Det där. Och det är typ ett lack. Sen har jag en från Depend makeup-lack. Which filler står det på? Det är nummer... Står inte. Sen har jag 4 stycken från The Color Workshop. Så där alla. Men det står inte, de här fick jag en sminkbox. Sminkbox. Det är de här. Sminkbox heter det. Först ett rött. Ja, ett rött. Så. Nummer 48. Det är nummer 16. Vissa är det lika på. Men det här är typ röd. Rosa. Någonting. Det här är ett knallrosa som är jättefint. Men det luktar också illa. Det är nummer 16. Och det här är nummer 43. Det är typ som det står. Sen har jag 4 stycken från det är väl dyra, men jag skojar. Vart är det andra då? Ja, jag har 4 egentligen. Nej, så det gjorde jag bort. Ja, jag har 3 stycken från, vad heter det, Girlit. Ett är den här färgen, men det står inga nummer på. Men den. Den. Rosa. Sen har jag 2 stycken från typ någonting. De är jättefina faktiskt. Den där, nej, den är typ matt. Lite skimmer i. Och den där, den är glittrig. Så. Sen har jag ett från någonting. Det är typ glitter, det är silvrigt. Och så är det jättefint. Jag har på faktiskt nu över det där. Sen har jag ett från det där, om ni kan läsa. Nummer 4 här. Sen har jag ett från... Alltså jag vet inte vad det där betyder. Vet Julia det? Nej. Nej, men av någonting. Och nummer 2. Sen har jag ett från... Står inte. Det är någonting, men det är jättefint där också. Jag köper oftast inte skitnaglar. Nu måste vi ganska mycket skynda oss, för det är inte så mycket kvar. För jag har asmånga kvar nu. Från Depend. Man har sån här Halloween, det är svart. Nu har jag ett från H&M som är lite. Det är jättefint där med. Nu har jag ett från Mavala. Som är 162. Rose Quiz någonting. Sen har jag 4 stycken från vad heter det? Den som dörrar jag har. High School Musical. Och de har ett namn som Smile. Och det är den här. Typ ljusrosa, babyrosa. Den här är High School Musical. Den där är också lite mörkare rosa. Det här är Troy. Och Lina. det här är Yes High. Sen har jag ett från en tidning. Ja. Oj, nej, nu ramlade det. Det är någonting, det är jättesött. Graffitinaglar. Det ligger nere lite där. Ett graffiti, ett lila. Det kostade typ 20 kronor från Varia. Och det är nummer 21. Och jättefint. Det är graffiti. Så ser det ut. Nu är resten är från Depend. Och då kan jag börja med det här. Det är nummer 221. Det är typ blåglittrigt. Ett från Depend, det är smal pansel. Det är nummer 1063. Och det är vitt. Sen har jag ett typ, det är typ grå. Det är nummer 104. Gråglittrigt typ. Sen har jag ett svart från Depend, det är nummer 30. Det är svart, det är original färg. Sen har jag ett typ mörkblått med glitter i. Ja. Och det är nummer 204. 204. Sen har jag ett som är nummer 90 på. Det är typ vinrött. Glittrigt. Sen har jag, Julia du kan säga. Sen har jag ett som nummer 58. Det är typ jätteljust rosa. Sen har jag ett från till Depend. Det är nummer 760.
64. Det är lila. Typ. Sen har jag ett från till fem. Orange. Ja, skrikorange typ. Ja. Det är nummer 133. Väldigt orange. Sen har jag ett som är typ grönt. Ja, och jag det tror är det är 242, jag är inte säker. Men det är Mm. jättefint. Det är grönt. Så snyggt. Sen har jag ett vinröd som har torkat. Men det är nummer 91. Ja, det står det nere på köpet. Sen har jag ett som är nummer Det är vanilj. 184. Nej, 183. Vaniljvitt. Typ. Sen har jag Babyrosa. ett som är typ skrikrosa. Det är nummer babyrosa. 34. Mm. Nu fick jag inte se. Så. Sen har jag ett gult som är nummer 35. Det är verkligen gult. Det är lysion. Sen har jag, nu fick jag kramp här, men sen har jag ett som är nummer 41. Blåglittrigt. Det är verkligen fint. Ja, det är Sen har jag ett som ser ut så här. Oj, Det är det rosa. är så. Det är nummer 200. Det är också rosa. Sen har jag ett till från Dipam. Ja. Det står ingen nummer på den. Nej, det står ingen nummer på den. Den är typ beige. Det är nummer 16. 16. Typ Sen har jag ett gulligt från Dipam då. Nummer 45. Jättefint. Ja, väldigt fint. Sen har jag ett lila som är jävligt fint. Det köpte jag på Kubus. Och det är nummer 313. 313. Sen har jag ett typ lack, eller det är så här genomskinligt blå. Och det står eller det har gått bort vilket nummer det är. Men. Sen har jag det sista är från också Dipam. Ett som genomskinligt rosa. Det är typ 32. Och alla från Dipam kostar typ 25 kronor styck och så. Men ni får ha det så bra. Så hörs vi i nästa video. Hej då!